Vi driver då den här lilla gårdsbutiken mitt inne i Växjö som heter Bondens butik. Och Ulrika är gammal bonde och jävligt trött på vildsvin. Så att vi tog fram en fantastisk vildsvinskorv. Och den är då gjord med mjölksyrakultur och mynta och kummin. Så den är lite så här traditionellt fermenterad och på småländskt sätt. Och ja, men den har blivit mycket välkomnad och vi serverar den på några av mina restauranger och sådär. Och det är kul för att vildsvin, vi har försökt sälja det helt kött i butiken men det är ganska svårt tyvärr. Så korv funkar ju så. Tack!